Hej som allt, välkomna till en ny video på min kanal. I dagens video har vi en vän med oss och han heter Simon. Hej. Ja. Men vi ska börja med att köra lite BLH. Vad sa du? Det heter BLH. Ja, jag vet. Jag sa något random. B5. Build fight map. Men Simon, jag tar den här secret-grejen, okej? Okay? Nej, du får inte ta några secrets. Jaha, du vet inte det. Jo, jag vet det. Vad är det? Om det är det normala så vet jag inte. Vilken är det? Man får några sådana att man vill, men man får ta sådana där. Jag är arg. Vadå? Vad får man inte ta? Shield? Alltså, är du döv? Vad sa du? Jag sa man får inte ta secrets. Ja, men Simon, det är ingen secret. Nej, men fusk. Alltså, nej, förut när jag spelade med Hugo, då sa jag att jag fuskade. Och sen, då körde jag bara mitt vanliga. Och sen så sa jag, nu fuskar jag inte längre och körde lika bra. Det var så roligt att jag inte att jag fuskade. Det var roligt. Jag får kolla min nya pickaxe. Vad är det där? Nej, funkar inte den secreten längre? Nej! Men, vad är du? Jag kommer inte in med dig. Jag är inne i något rum. Va? Ja. Är du? Ja. Skiten upp och ner. Vänta. Resetta, vill man resetta? Vänta. Eller starta om spelet. Nej, de har ändrat det här. Men kan du jag ändrar nu. Din lilla gås. Ska jag trycka upp ett rövhål i det där? Åh nej, vi måste trycka return to lobby. Nej, det måste vi inte. Om vi trycker ready up, då kommer vi en public server, jag vet det. Okej, då lever vi bara. Här kommer ta. Simon, du kommer bli utägd. Utägd? Snacka med fel person. Jag gillar det att snacka med fel person. Och snacka om dig själv, du kommer bli utägd. Okej, jag kommer bli utägd. Jag har 150 weebar. Jag har 220 weebar. Jag köpte det här skinnet för några tusen kronor. Nej, det kostar faktiskt bara 800. Simon, om jag blir en jätterik youtuber, vet du vad jag kommer göra då? Vadå? Då kommer jag köpa 13 000 Weebucks två gånger. Jag vill bara att alla ska se när du blir ligger en gråta som en liten kråka. Varför ska jag gråta som en kråka? Mamma. Okej, jag kommer faktiskt inte behöva. Jag kommer bara Simon, gissa vem jag är hemma nu. En gris? Nej, det är en person i klassen. Nej, du är med mig då. Nej. gissa igen. Ylva? Nej. Nej, men vem fan är det här med dig då? Lilly. Hon är bara hon. Det här är ju Lilly. Ja. Hon heter ju Lillan. Lillan. Ingen healing. Nej, för fasen. Bara ta min lilla hemliga vapen. Nu kör vi en vän. Kom nu. Vänta, jag ska bara ta lite vapen. Ingen grappling. Grappler. Ingen grappler. Jag ska bara titta hur man tar upp vapen här nu. Alltså, Vilma, när du stod stilla, jag sköt genom dina ben. Inga sprayvapen. Utom AR. Sluta! Okej. Hila upp bara, jag gjorde en sjuk. Vad är shuggy clack? Vad är shuggy clack? Alltså Vilma, jag gjorde sjuka trick. Man får ha healing, man får ha det. Nej. Då är det droppa healing! Nej! Jo man, det är inte roligt om du har healing.
I så fall är det som jag. 3, 2, 1, kör. Men vad var det? Så jag brukar göra. Vad gör du? Lilla... Nu har jag kört bilfight för länge och inte kört skidbil. Och jag... Ganska länge så är jag lite trash. Men... Nej, nej, jag trillar ner, vi får köra om. Vadå köra om? Jag vet inte hur man bajsar. 2, 1, kör. Oh my god, jag är sämst på att spela. Alla personer ser att mina sensor är jättehöga, men jag tycker att de är låga typ. Nej, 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 nej! Nej, vi får köra om. Nej, Vilmer, vi ska köra om och ramla ner. Okej, jag kommer. Vill du inte använda sig? Nej. Jag använder det! Sems. Undrar vad det var. Prick, man får inte använda healing. För då kan man bara heala sig. Okej, nu vill jag bygga, jag vill. Okej, då får du droppa din healing, droppa healing. Okej, vänta. Titta, nu har jag ingen. Okej. Okay. Jag är ditt lite ovanligt nu. Eller som kör. Jag. Vad gjorde jag då? Jag klarade dubbel. Okej, okay, det där var lite inte bra. Jag försökte med göra quad eller? Jävla goofy, Kika, man klarar det! Nej, nej, nej! Oh, det var när jag trillade. Jag vill göra väggen nu. Okej. Okay. 3, 2, vänta, nej. Vänta. 3, 2, 1. What the fuck are you doing? Simon, jag hatar dig. Nej, det där kan inte vara något. Det där kan inte vara något. Vi får köra om. Okej. Okay. För det där kan inte vara något. Du bygger för. Vänta, förlåt. Vill jag, du har inte fullt ihop det med. Ta schackspersen där. Har du fullt ihop det? Ta schackspersen. Hur vet du att jag inte har fullt? Jag sköter ju dig. Nej, vad jag... Vilmer gött som skill. Nej, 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 nej. Hey yo, I got some skills today, bro. Tack så mycket. Jag var så nära, jag crankade mina för bästa 90s. Man får ha grappler för, vad heter det? För tänk så trillar man ner. Okej, men jag vill inte ha grappler. Super nudge. Vad jag fick? Nej, shit. Okej, okay, jag trillar ner. Jag ska bara grappa. Kom upp då, din lilla chicken. Chicken. Ah, daddy. Spinner den sen? Ja, det gör jag. Nej, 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 vi kan inte ha den här, jag ska bara gå ut.